Lasse, Djurgården, har du, Bosse, har du dialog med Kim Källström om att återvända till Djurgården? Dialog är synd att säga, men vi träffas och av någon underlig anledning så kommer alltid Djurgården tillbaka till Kaknäs vid upprepade tillfällen då vi har träffats. Jag vet att Kim har två år kvar i Schweiz och sen om han avslutar att spela fotboll i Sverige, det vet jag, det har han bara svaret på. Men jag tror att västkusten är en nästa station för Kim. Kan det bli rätt så mycket kamp om Kim, både kanske som det beror på vad han vill göra, men han känns ju väldigt så mycket som ett tränarmaterial. Han säger ju väldigt bra grejer och dessutom känns han lite expert. Kompatibel också. Det känns som att tv-kanalerna och klubbarna kan komma och slåss om honom. Nej, men han var ju en viktig orsak till att Djurgården kom upp och hade ett framgångsrikt 2000-tal och han var ju en fantastisk personlighet att få jobba med och både på och utanför plan så tog han Djurgården till som blev extremt populär och det är klart att en sån kille med en lång karriär och så många landskamper och huvudet på skaft så han kan nog välja vad han vill spela fotboll eller vilken tv-kanal han vill sitta i.